Jag hoppas att många andra på tuben har det också. Det spelar ingen roll om det finns troll som följer en eller inte. Och de får skriva vad tusan de vill. I princip. Inte vad de vill. Utan skriver de väldigt fula saker. Och rasistiska saker. Det vill jag inte höra talas om. Då åker de direkt. Annars står jag ut med mycket. Men de som passar på att skriva, när till exempel Christer på Svexis TV och har sin live och det ena med det andra. De individerna, det ger jag inte mycket för. De har skrivit osanningar om mig som Hasse har berättat om. Det är för bedrövligt. Varför inte skriva till mig direkt? Och tala om vad ni tänker och tycker. Det går ju lätt och ni kan få min e-postadress om det är det ni vill. Så får ni den rakt av. Förresten så står det på min YouTube-kanal. Så står min ena e-postadress där. Så det är bara att skriva dit. Annars kan ni få den adressen rakt av. Men nu gled jag väldigt långt ifrån ämnet. Och jag går tillbaka till det. Den här regeringen säger att andra länder inte har någon yttrandefrihet. Se till för tusan att vi får yttrandefrihet i Sverige. Och låt inte den nära, om det nu är Morgan Johansson som går ut och vill stänga av folk som inte säger som de vill. För de vill ju bara höra. Man ska ju följa i deras, socialdemokraternas ledband. Om man inte gör det så blir man ju inte populär. Om man säger det minsta lilla ord fel om socialdemokraterna, så gapskriker de till YouTube och säger stäng av den här individen. Ja, det blir individen då. De är så rädda för att man ska säga sanningen. Det får man inte lov att göra. Så vi har ingen yttrandefrihet. När vi kom med i EU så försvann yttrandefriheten till 110%. Det vill jag påstå. Och det kommer bara bli värre med EU. Och hur de kan tillåta en sån plattform som YouTube att stänga av dem bara för att politiker säger det. Politiker ska göra det jobb de har blivit tillsatta för. De ska inte gå in och fingra på våran yttrandefrihet. De ska inte säga till YouTube att stänga av vissa som är obekväma, som de tycker är obekväma. Håller man sig bara på sin kant och säger det som är korrekt, och jag vill påstå att de har gjort det, de andra också, då ska de få vara i fred. Det är det som kallas, då är det yttrandefrihet på riktigt, om man får säga sanningen. Även om det kan svida ibland. Så lägg ner det där tramset om att andra diktaturer, det vet vi att de inte har någon yttrandefrihet. Ni ska inte lägga näsan i blöt i deras inre angelägenheter. Se till så att vi får yttrandefriheten tillbaka här i Sverige istället. För ni är inga demokrater, ni sossar. Ni är inga demokrater. Inte ett dugg. Det har vi sett. Ni är maktgalna. Det är det enda som gäller. Makt stavas. Det stavas det till. Men yttrandefrihet, det har ni tagit bort för människor. Människor för att inte de ska våga vara kritiska. Precis som i Nordkorea. Ingen får säga någonting. Det är bara de styrande som ska få säga, tycka och tänka vad de vill. Och styra folket. Det är det ni vill.
ni socialdemokrater. Styra folket och bestämma, råda och härska. Det är ni jävligt bra på. Det säger, jag ursäkta uttrycket, men jag skrider inte orden när det gäller detta, för att det är sant det jag säger. Många med mig tycker precis likadant. Jag vet att jag har rätt. Men ni är ju så rädda för sanningen. Och nu har ni öppnat er propagandamaskin, SVT och Sveriges Radio. Där råder yttrandefriheten, bara man säger korrekta saker. Och yttrandefriheten, den flödar kraftigt nu när det som kriget i Ukraina. Då gäller bara den yttrandefriheten om det ämnet. Då gäller det. Ni undviker att prata om de hemska saker som händer i Sverige. Med bomber, våldtäkter, rån av gamla, telefonskojare som ringer upp gamla och ringer upp folk och lurar dem på sina koder till sina bankkoder och allt det där. När vi har sådana gigantiska problem i Sverige, men det vill ni inte tala om. Det vill ni absolut, ni är livrädda att tala om det, för att det är snart val nu. Och det har ju folk förstått. Och de här siffrorna som ni har fått nu i de här politiska mätningarna. 32% tror jag det var. Alltså svenska folket, glöm det, för det är bara jädra bluff och båg. Det är propaganda. Det är Socialdemokraterna som har beställt de siffrorna. Ganska övertygad om det, va? Och så sen, och att SD åker upp och ner. Ena gången så är de största partiet. Andra gången så är de näst största. Som nu. Och märk väl att Moderaterna, de låg på någonting på 20%. Och SD på 19,9. Varför skriver de 19,9? Det är väl lika med 20%, eller hur? Om du går ut och köper en flaska, ett paket mjölk som kostar 17,90, då är det ju 18 kronor. Så är det. 50, 60, 70, 20, eller vad man ska säga, som han sa, Löfven. Ja du, mina damer och herrar. Jag får sluta där. Men någon yttrandefrihet i Sverige, det har vi inte. Det är stor skam. Ni borde be hela svenska folket om ursäkt. Och även de länderna som ni har vänt er till. Och ska tala om för dem att inte de har någon yttrandefrihet. Ni vill inte ha det själva. Fy fan för er. Måtte det blir en förändring. Jag får be till högre makten att det blir så. Så vi inte blir ett u-land till slut. Men den här vettlösa politiken som ni har fört. Som har gjort att vi får skyhöga bensinpriser. Bönderna klarar sig knappt. Ja, det är väldigt knappt. Det kanske är bönder som lägger av. Och även åkare som kör lastbilar. De får ingen hjälp. Men det får man väl inte yttra sig om. Prenumerera. Det är gratis. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Ha det trevligt. Hej då.